har problem med hjärtat och det visar sig även att hon har en tumör på levern. Så hon har varit här och fått vätskedrivande och mer hjärtmedicin. Så nu ska vi se hur det har gått. Då ska vi ta in Vilma på rummet. Vilma har problem med förstorat hjärta och får behandling mot vätska i hjärtsäcken. Idag ska man se hur hon har svarat på medicineringen. Så, då får ni smita in här då. Mm. Så, vet du vad hon väger just nu? Ska vi kika här utanför på vågen var det står? 9,5. Medicinen har gjort att Vilma både dricker och kissar mera, ibland mitt i natten. Så att hon både dricker och kissar mer, det är vanligt när hon har börjat på det. Men vi får se lite vad Helene, om hon vill göra något uppföljande idag eller om hon klämmer och känner lite grann. Mm. Så får vi se. Så jag tänker att vi väntar lite grann så får Helene göra en första koll där. Mm. Helene kommer att undersöka Vilmas hjärta med ultraljud. Hej! Hej Vilma! Gömmer sig också. Hon kan få komma upp på bordet. Hostar hon något tycker du? Ja, och hon har gått på hjärtmedicin i många år. Och sen har hon blivit tröttare. Mm. Och då gjorde vi ett ultraljud på hjärtat. Och då hittade vi att det var vätska i hjärtsäcken. Så då fick hon vätskedrivande. Och nu ska vi titta om vätskan i hjärtsäcken har minskat. Helene lyssnar på hjärtat och hör om det skiljer sig något från förra besöket. Nu hör man ju hjärtslagen lite tydligare än man gjorde sist i alla fall. Tar jag benen. Ultraljudet visar Vilmas hjärta och Helene letar nu efter tecken på vätska i hjärtsäcken. Här är ju läckaget över klaffen mellan vänsterkammare och vänsterförmak. Och sen ser man här nu att hon har ingen vätska alls i hjärtsäcken, utan den är borta nu. Så det är jättebra. Mm. Vid senaste besöket upptäckte man också något som kan vara en tumör på levern. Så Helene ska se om den har växt eller är stabil. Vi kan ju titta på den idag ändå och se hur det ser ut. Men först måste man vända på Vilma. Som tur är verkar det vara en ofarlig cysta. En cysta är ju oftast inte något farligt, utan det är ju mer att den storleken kan ju få betydelse till slut. Men det är ingenting som brukar sprida sig. Men hon kan som sagt ha haft den här jättelänge. Så att det är bara ett bifynd liksom. Mm. Men hon skulle ta en sänka idag också. Mm. För att se. Vilma har svarat bra på medicineringen. Men man vill ändå ta ett blodprov för att se hur värdena ser ut. Jag ska se om vi kan sänka lite. Helene ska också se om medicineringen kan sänkas något så att Vilma inte behöver kissa så ofta. Så då, skulle vi ta lite blodprover? Ja. Ska vi se. Kan du killa lite på henne när jag sticks så? Kanske hon inte känner att vi gör det. Då var det färdigt. Helene har nu kollat upp medicineringen och ser att den kan sänkas. Ja, sänkt en halv tablett. Vätskan i hjärtsäcken har försvunnit och Vilma kommer nu förhoppningsvis att känna sig lite piggare.